Jag tillber dig för att du är den du är. Det är så det är här i kyrkan. Tack för ni hör ni för sången och musiken. Rubriken för det jag tänker stanna inför idag, det är låt inte din historia definiera din framtid. Jag skulle tro att om några år så kommer vi att kartlägga det som idag är vårt nu kommer att vara dåtida historia. Och då kan man nog säga så här att vi har en period där vi är väldigt bundna utav vad jag skulle kunna kalla för en identitetsfokusering. Det är politikens maktkamp där man delar upp i höger och vänster, demokrater, republikaner, beroende på vad du är. Och det blir väldigt tydligt att vi väldigt snabbt etiketterar varandra. Och så är man just det som man på något vis antingen kommer ifrån eller i nuet säger sig vara. Den tilltagande polarisering mellan folkgrupper, motsättningar, internationellt uppenbarligen ända bort till vapen och en förfärlig slakt. Men även här, där kriminella gäng hotar de som är deras motståndare och vi alla riskerar att hamna i skottlinjen. Det tycks vara att identiteten, jag tillhör ett gäng och du är den andra, ett vi och ett dem. Grupptillhörigheten blir ju i de lägena väldigt viktig. Det spelar en stor roll på den gemensamma arenan men också som individer. Vi styrs väldigt ofta av det som har varit tidigare händelser och erfarenheter. Samhörigheten blir på något vis, den uppstår med någon som har samma bakgrund. Det kan vara invandrarbakgrund, det kan vara från de här kvarteren när vi, eller så blir det ett vi och ett dem. Polariseringen är tydlig och historien som har varit definierar det som på något vis blir etiketten över våra liv. Tidigare händelser, samhörigheten, vi har samma bakgrund. Det kan handla om allt ifrån etnicitet eller läggning. Allt det här skapar den här motsättningen, vi och dem, och jag får en etikett. Det som är grundläggande i det här det är att vi tillåter det som vi har erfarenhet av, vår historia, att faktiskt bestämma också vår framtid. Bibeln talar om väldigt tydliga vägskäl där det på något vis är så att det förflutnas makt bryts. Vi är inte vår historia. I grunden så är vi det som Gud hade tänkt att vi skulle vara. När vi kommer till Herren så är inte identiteten en misslyckad student som har kört alla tentor det här året. Inte någonting sånt. Det är heller inte en drogberoende missbrukare eller en svekfull äktenskapsbrytare. Den som kommer till Herren genomgår en total förändring och förvandling som är så på djupet och så grundläggande att det faktiskt förändrar alla förutsättningar. Bibeltexten som lästes här tidigare, andra Korinthierbrevet 5 i 16 versen, jag upprepar faktiskt det, för det här blir det själva grunden för hur vi uppfattar oss själva och kristen tro. Ursäkta, jag har en rundgång hela tiden här framme. Går den att lösa vore det bra. Då står det så här. Därför bedömer jag inte längre någon på människors vis. Och om jag också har uppfattat Kristus på det sättet så gör jag det inte nu längre. Den som är i Kristus är alltså en ny skapelse. Det gamla är förbi. Något nytt har kommit. Jag bedömer inte någon på människors vis. Den som är i Kristus, han är en helt ny skapelse. Något nytt har kommit. Det är alltså inte en beskrivning av mig som är nuet eller har varit. Det behöver inte vara definieringen av vem jag verkligen är. Det är lätt att vi tänker både det gäller oss själva och andra att de här etiketterna, att de är på något vis vårt ursprungliga. Det är det som skulle vara identiteten. Det viktiga är, vad skapade Gud dig till att vara? Misslyckandena, låt inte dem få definiera dig. Vi är heller inte vår känsla. I en tid när det mesta är i gungning och lite osäkerhet. Man är osäkerhet om vilket kön man är född till. Och det är ett starkt tyckande hur vi borde bete oss i olika sammanhang. Vår identitet är inte någonting som är flytande och beroende av dagsformen i känslan. Vår identitet har att göra med det Gud från början skapade oss till att vara. Identiteten är förankrad i skaparens tanke. Vi är heller inte det som andra beskriver oss, positivt eller negativt. Vi är inte vårt CV.
Väldigt ofta så är det så när man ska anställa någon, så då säger vi vill ha ditt CV, vi vill ha ditt, det som har hänt tidigare. Som om det är klart att det säger ganska mycket om en människa, jag håller med om det. Samtidigt är det så att för den som har en kristen tro så finns det faktiskt möjlighet att ha fullt förtroende för den som har ett ganska risigt CV. Därför att det som har varit, berättelsen om mig hittills, är inte definitionen om vad som är möjligt och den potential jag bär. Det är heller inte utifrån vår smärta i livet som vi definieras. Det är ganska ofta så att vi kan ha identiteten. Någon som har ett väldigt bra CV, om jag lämnar gärna fram det där och skickar det med glatt mod åt alla håll. För det säger något positivt om mig. Någon annan har de här luckorna i berättelsen om mitt liv som bara är fyllda utav smärta. Där jag ständigt har varit den som har haft det tufft. Låt inte heller det få identifiera dig. Luckorna eller närvaron, ja, låt inte det få vara det som definierar dig. När jag förberedde det här så kom jag att läsa någonting som bara strök under det. Det var en tjej som berättade hur hon tidigare hade arbetat med i porrindustrin. Och hur de filmer och det som hon hade fortfarande låg ute på nätet. Hon hade sedan länge slutat med det här. Men varje gång någon hade sett det, för det låg ju kvar i oändlighet. Hon berättade om sitt trauma över, vadå? Jo, att det gamla fick definiera hennes nu och hennes framtid. Då skulle jag bara vilja säga till den tjejen och till alla. Den som är i Kristus är alltså en ny skapelse. Det gamla är förbi. Även om det inte går att släcka på nätet så är det fullständigt borta i din personliga berättelse. För det Gud har skapat dig att vara, det är det som är själva definitionen. Textsammanhanget vi hämtar här, det är från Korint. En hälsning, ett brev till församlingen i Korint. Staden Korint var en handelshubb i den dåtida stormakten. Man skulle kunna säga att Korint, som ligger då i södra Grekland, skulle man kunna säga idag. Det är en plats där vägen mellan Rom och den största delen av Romariket som ligger österut, den var tvungen att passera Korint. Ungefär som Suezkanalen idag är en getingmidja där allt ska igenom, så var det också man skulle passera Korint för att ta sig vidare österut i Romariket. Själva stan, om du är där så är det likadant än idag. Den är dominerad av ett berg. Det är ofta de antika städerna. Uppe på berget låg det ett tempel. Då till kärlekens gudinna, Afrodite. Den stad då som var den stora genomfarten mellan Rom och så vidare. Det som också är tydligt, och som när du läser på lite grann. Vad säger man om Rom? Jo, det var sexindustrins och drogernas knutpunkt. Det var en handelsplats och så följde också allt det här andra destruktiva med. Sexindustrin och drogerna var ofta det som man tänkte på när man hörde ordet Korint. Och om du än idag skulle komma dit så är det bara så att det är uppenbart. Om du går i museet över Korint kommer du upptäcka att den här stan har varit präglad utav just detta. Det är prylar, det är allting i de här museerna som visar att så såg det ut. Det var där de kristna i Korint hade varit och så fanns. Församlingen i Korint låg mitt i den här, ska vi säga, metropolen, världsstaden, mitt i dess centrum. Där etablerade man sig som kristen församling. Allt det här pågick samtidigt. Om du läser Korintsebreven, det var det andra Korintsebrevet vi läste, så märker du att det var de kristna i Korint. De kom att brottas med just sitt ursprung och sin framtid. De brottades med sina minnen av avgudariternas orger. Köttet som hade offrats åt avgudar. Och så får brevet, första Korintsbrevet, ägnar ett helt kapitel åt. Hur ska du förhålla dig till mat som väcker de här dåliga minnena? Och hur ska du som inte har de dåliga minnena förhålla dig till de som inte klarar att äta det som har offrats till avgudar, som det står? Det vill säga hela deras tankevärld var uppfylld utav det destruktiva som fanns i Korint. De kristna i Korint, de hade där brott
brottningskampen mellan offer och avgudarna. Köttboden som nämns i Korintherbreven, den finns fortfarande. Där låg den. Det vill säga, man skulle röra sig mitt i det som var deras värsta minnen. De negativa minnena, de begränsade och de var destruktiva. Hela bakgrunden talade om att det var en stämpling utav människor. En negativ identitet. I församlingen då, i Korint, där fanns alla de här tillsammans. Där satt tjejerna som hade varit med och som prostituerade uppe i den här uppe på berget där avgudatemplet till Afrodite låg. Där uppe pågick prostitutionen, tempelprostitutionen, men också ner i själva stan. Så de som blev frälsta, det var de som hade varit med i det här. I församlingen satt både tjejerna och sexköparna. För de blev frälsta på allihopa. Det vill säga, där sitter man totalt upptagen utav det som en gång var. Omgivningen visste precis vad församlingen var. Den hade samlats ihop utav de som ingenting var i människors ögon. Väldigt mycket av det som står i Korintherbrevet blir klarlagt. Det ganska långt avsnitt handlar om hur kvinnorna ska ha för frisyr. Och det skulle vara lätt då att säga oj, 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 vad mycket det var, vad de patriarkalt styrde kvinnorna. Så tycks inte alls ha varit fallet. Utan det som är uppenbart av historien är att de kvinnor som hade tjänstgjort hos Afrodite, de rakade av sig håret. Och för att kunna dölja det, att inte ha den här stigmatiseringen, så när du blir kristen, så säger de i församlingen, se till att alla kvinnor bär huvudduk. Så att vi inte märker ut de som ännu inte har fått ett långt hår. För då får du ju ett före detta och ett nu. Nej, för den som är i Kristus är en ny skapelse. När du har tagit emot Herren så är du inte längre den före detta något. Utan du har ett helt ny identitet. Därför tog man utav hänsyn till andra noga. Man, till exempel avstod man från kött. Om det är så att någon, hela deras identitet skakas utav gamla minnen. Man skylde sitt hår, alla. Oavsett om du hade varit i det stan var känd för utav industri. Eller inte alls. För alla är nya skapelser i Kristus. Det här är djupt revolutionerande när kristen tro drar fram. De som så tydligt hade blivit placerade och etiketterade med sina identiteter, de får den här hälsningen att den som är i Kristus är det någonting helt nytt med. Så här inledde sammanhanget där. Och lyssna nu. Det här skrivs nu. Kom ihåg vilka som lyssnar. Vilka som tar emot det här brevet. Paulus säger så här. Därför bedömer jag inte längre någon på människors vis. Och om jag också har uppfattat Kristus på det sättet så gör jag det inte nu längre. Den som är i Kristus är alltså en ny skapelse. Det gamla är förbi, något nytt har kommit. Jag tror faktiskt att det blev ett halleluja bland de kristna. Det är så att även jag har haft de här etiketterna när jag tittat på andra. Det säger Paulus. Jag bedömer inte längre någon på människors vis. Det vill säga, är du i Kristus så är du en ny skapelse. Det sades till både männen och kvinnorna som satt i kyrkbänken. Kyrka var det inte, men samlingssalen. De fick samma budskap. För du är någonting helt nytt. Det gamla är förbi. Något nytt har kommit. Det vill säga, det var någonting helt annorlunda än det som de hade mött tidigare. För det var omöjligt som slav i Afroditetemplet att någonsin bli befriad med annat än döden. Eller att någon köpte lös dig. Därför talas det om det här. Nu har Kristus gett en lösepenning för er. Ni är fria. Du är inte längre bunden av det som var din tidigare identitet. Jag bedömer inte någon på människors sätt längre. Utan jag ser en ny skapelse och en ny människa hos var och en. Och det skulle jag säga i vår kyrka också. Här har vi alla möjliga bakgrunder. Några har ett enormt CV som impar på vilken arbetsgivare som helst om du skulle räkna upp det. Någon annan har inget CV att skicka med. Du har på något vis fått etiketter på olika sätt. Här är det så. Här är vi en ny skapelse. Det gamla är förbi och något nytt har kommit. Vi är ett i Kristus. Det är inte så att det finns
grund för att säga att några är judar och några är greker, några är slavar, några är fria, några är män, några är kvinnor. Nej, vi är ett i Kristus. Evangeliet har förkunnats till en total förändring och förvandling utav oss alla. Jag bedömer inte längre någon på människors vis. Det är inte så att någon är före detta och så drar du till med någonting. En kristen syn på andra är att Guds kärlek och Guds tanke, det är alltid i förgrunden. Sen kan det självklart vara så, som det var i Korint, att man rent till det yttre fortfarande är märkt utav det som var mitt tidiga liv. Det tar ett tag innan en rejäl kalufs växer fram. Så är det ju. Och du på något vis kan låtsas att det inte längre finns. Men i Kristus behöver du aldrig känna så. För i Kristus, det kan hända att du dras med de här minnena. Det kan hända att du har etiketterats av andra på ett visst sätt. Du kommer från ett folk som är på ett sätt, eller du har gjort grejer. När du har mött Jesus, då är det någonting helt nytt. De kristna i Korint var inte en, ska jag kalla det för, slätkammad frikyrkogemenskap som inte hade varit med om någonting. Tvärtom. Det var bland de som hade haft det tuffast i livet. De som hade fått de mest stigmatiserande och svåra etiketterna fastslagna, jag vill säga bokstavligt i pannan. De var det som fick höra. Den som är i Kristus är en ny skapelse. Det vill säga, du är inte längre före detta någonting. Även, säger Paulus, som jag har bedömt på människors vis, så gör jag det inte nu längre. Det var som han var tvungen, han som kom utav judisk börd, som definitivt inte i sitt liv hade utav religiösa skäl deltagit i något av det som särpräglade Korint. Han skulle kunna ha sagt att jag har fixat allt det där. Jag har suttit hos de största akademiska lärarna, jag har aldrig hållit på det här sättet. Men han säger, jag bedömer nu inte längre någon på det sättet. Petrus, en annan av apostlarna, säger när han möter hedningarna, de som levde på ett helt annat sätt än vad han stod för, att jag ser ju att de också tillhör Guds folk. Guds ande faller ju över dem. Jag betraktar inte längre någon som ohelig eller oren. Det vill säga, det har upplösts i tron på Jesus. Vår tid som är så frenetiskt upptagen av frågor, identitet och självbild och självförverkligande, men har sällan svar på frågan, vad ska vi då göra med vår historia? Vad händer med den som har råkat illa ut? Ska den stämplas, hängas ut? Ska det snurra på nätet för all framtid? Ska det vara omöjligt att faktiskt göra comeback efter att man har gjort bort sig? Det kristna svaret är, du har möjlighet till ett helt nytt liv. Hur stark din etikett än har varit, hur bedrövligt ditt syndafall än är, hur eländigt du än har ställt till det. Kanske har du fått valsa runt i offentligheten också. Men budskapet är både till alla som finns här i Pingstkyrkan och alla er som följer via olika media. Allt kan bli nytt. Du är inte produkten av din historia. Du är inte produkten av det som du just nu är i. För Gud har lagt ner någonting annat. Tjejerna i Korint var inte skapade för det som Korint var kända för. De var skapade för ett högre syfte. Därför tänker jag inte längre på människors sätt. Jag ser det på ett helt annat vis. För den som är i Kristus är en ny skapelse. Det gamla är förbi och något nytt har kommit. Beskrivningen av vilka vi är inte någonting annat än vad Gud har lagt ner hos oss. Är man i Kristus så är det någonting helt nytt som har kommit. De är tydliga vägskälen där, får jag säga så, det förflutnas makt är bruten. Bibeln är full av de berättelserna. Identiteten där du har misslyckats, i Jesus så blir du någonting helt nytt. Även om du kanske till viss del har med dig konsekvenserna, det märks. Du, i vår kyrka så vill vi göra allt. Om vi så ska ta på oss huvudduk i kyrkan för att berätta att du är en av oss, så gör vi det. Vi har alla ett förflutet. Vi har alla någonting som i vårt CV helst lämnas med en lucka. Förbegås med, ja det där nämner vi inte. Men i Jesus har vi upptäckt att vi är någonting helt nytt. Vi är inte längre den misslyckade, den drogberoende, den svekfulla. Vi var sådana.
Men någonting har hänt. För Jesus har skapat något alldeles nytt. En total förvandling. Något nytt har kommit. Definiera alltså inte framtiden utifrån det här. Du kanske har stångat dig blodig mot det här. Du har lämnat in en ansökan till arbeten. Och på grund av ett namn som inte klingar fullt ut svenskt. Så har du fått tillbaka tack för visat intresse. Men tjänsten är tillsatt av annan sökande. Den där kan du utan till, för du har fått den så många gånger. Du, låt inte det få definiera dig. Fortsätt att gå på. Fortsätt att stå på. För den som är i Kristus är en ny skapelse. Det är inte någonting som definierar dig av din bakgrund. Det är inte det som du själv har ställt till med som definierar dig. Utan det är vad Jesus själv har tänkt att du ska vara. Titta in i framtiden på det sättet. En rätt planering, det är en planering som är fri från de här gamla bindningarna. Jag läste statistik att generellt sett i snitt så är det så att ängslan och oro för framtiden är 2 av 3 människor präglade utav. Så fort man tänker på framtiden tänker man inte på någonting positivt, utan man är orolig för det som man önskar inte ska hända. Du, är du i Kristus så kan du se fram emot på ett annat sätt på framtiden. Planera med Gud i den här kalkylen. Jakobs brevs 4:e kapitel ska jag läsa några verser ifrån. Och här är det, hur planerar man då? När man är helt fri, befriad i Jesus, så står det så här. Ni som säger, Jakob 4:13. Ni som säger, idag eller imorgon ska vi fara till den eller den stan. Och stanna där 1 år och göra goda affärer. Ni vet inte hur ert liv blir imorgon. Det är en dimma som syns en kort stund och sedan försvinner. Ni borde säga, om Herren vill får vi leva och göra det eller det. Istället är ni övermodiga och skryter. Allt sådant skryt är av ondo. Den som vet hur man handlar rätt men inte gör det, han begår en synd. Vi gör antaganden om framtiden. Vi planerar, de här skulle göra business, de skulle ha goda affärer i olika städer, de skulle åka runt. Men ni vet ju inte hur det är. Lägg allting i Guds händer. Ni vet inte hur ert liv blir imorgon. Vi har ju en gemensam erfarenhet av det här. Det är ju så nära så att vi alla som nu är vuxna har varit med under pandemin. Jag har ännu inte mött någon som faktiskt förutsåg pandemin. Det var det så profetiskt eller på annat sätt, utan det kom som en blixt ifrån en klar himmel. Så var vi där allihopa. Vad vi än hade planerat, hur vi än hade lagt fram saker och ting, så borde vi i alla fall ha lärt oss att det är bättre att ha förhållningssättet om Herren vill och vi får leva. Då gör vi det eller det. Det vill säga att en betydligt ödmjukare attityd gentemot framtiden. För den är inte så att den stakas ut utav det som vi själva bara säger, så här ska det bli. Gör inte antaganden om det du inte kan styra. Om Herren vill och vi får leva. Det är den som har, är en ny skapelse, har det, den attityden. Jag lägger allt i Herrens händer. Om Herren vill och vi får leva, ja, men då gör jag den här businessen som de här i exemplet hade. Vi är också, gör ofta felet att vi inte är uthålliga i att göra det som är rätt. Förstod du det här? Jo. Den som vet hur man handlar rätt men inte gör det, han begår en synd. Det vill säga, vi skjuter upp och försenar det som är rätt. Jag borde kanske, jag skulle ha gjort. Tänk om alla de där sakerna, du gör det istället. Om du upplever det här är läge nu, gör det. Kliv fram, låt då inte det gamla begränsa dig. Att du har varit med så många gånger att det har inte funkat. Du är en ny skapelse i Jesus. Våga lita på att du vilar i Guds hand. Om Herren vill så kommer dörrarna öppnas. Du som har varit med och fått en dörr rätt i ansiktet så det bara smäller. Någon möjlighet stängdes du. Se dig runt lite grann så ska du få se att det är minst 2 dörrar öppna. För den som är i Kristus är en ny skapelse. Den som vet hur man handlar rätt men inte gör det, han begår en synd. Den personen kommer snett, skulle man kunna översätta det här med. Det vill säga, om du vet vad som är rätt men skjuter upp det, då är det som att bara förlänga det destruktiva i det som har varit. Agera istället som den nya skapelse du är.
Identiteten är det som var från början. I ursprungstexten som vi läste här så stod det så här. Och det är då fri ifrån nederlagets minnen. Man är inte bunden av det man har varit med om. Utan det stod så här. Jag bönhörde dig när stunden var inne. Jag hjälpte dig på frälsningens dag. Nu är den rätta stunden. Nu är frälsningens dag. Så avslutades texten till Korintierna, eller den textavsnittet som vi läste. Det avslutades på det. Det vill säga att man skulle inte kasta bort sin nåd. När man nu hade tydligt och klart för sig att jag är inte definierad utav det som har varit. Utav de destruktiva minnena jag har. Vad är det då för attityd? Jo, jag har lärt mig att jag bönhörde dig, säger Herren själv då, när stunden var inne. Du fick vara med om en total förvandling och förändring. Jag hjälpte dig på frälsningens dag när du kom till tro. Nu är den rätta stunden. Nu är frälsningens dag. Det vill säga, skjut inte upp att göra det som är rätt. Fundera inte, säga, ja, men om det där, det måste liksom rätt. Nej, låt ingenting ifrån det som har varit behöva läggas till rätta. Utan gå på, för du är en ny skapelse. Bryt de här tankebanorna som ständigt snurrar runt. Som ständigt gör det här destruktivt. Jag kan ana att i Korint var knepigt. När halva församlingen eller fler inte kunde vara med och käka när de hade församlingsmiddag. För de hade ju dukat fram allt de kunde. Det var, för att dra till med något, det var oxfilé och det var fantastiskt. Och så kommer de som hade varit med om hedna måltiderna. Och det enda de ser, det är skräcken från sitt gamla liv. Och då får Paulus gå in och undervisa. Hörrni, nu är det ju så här. Nu kommer vi från olika håll. Några av er är inte känsliga överhuvudtaget för det här. Andra, ni får hela era gamla avgudaliv i er tanke. Hörrni, nu ordnar vi till det här. Vi avstår från kött för alltid om det bringar min broder på fall. Det är inte så att det här är viktigt. Vi kan avstå det här för dig som är svag. Och samtidigt undervisas, men du som är svag, se till att du inte har identiteten i din svaghet. Utan res dig, för det kommer en stund när du inte längre behöver associera någonting till ditt gamla destruktiva liv. Det finns en period från att du kommer till tro och en bit framåt när det gamla liksom hänger sig kvar i tanken. Men kom ihåg att ni är nya. Till och med jag, säger Paulus, har identifierat er som det gamla. Men inte heller jag gör det längre. För jag vet att den som är i Kristus är en ny skapelse. Det gamla är förbi och något nytt har kommit. Man är någonting helt annorlunda. Nu ska vi be det tillsammans. Låt inte din historia definiera din framtid. För som Jesus, när du har tagit emot Jesus, då är det någonting helt annat. Vi är här många i kyrkan, många följer oss via de olika mediasändningarna också. Och då vet vi att hos dig är Herren just nu. Du kanske har den här situationen. Det är lätt att identifiera dig med någon av alla de här exemplen. På ett sätt så bor vi alla i ett Korint. Och det är lätt att det här fyller våra tankar, våra sinnen. Nu är Jesus här, han har möjlighet att bryta den makt som faktiskt dominerar ditt tankeliv. Du som ännu inte har gjort rent hus med Korints sätt att leva, här är tillfället när kraften finns. Du som har gjort upp med det, men fortfarande är det som om det destruktivt påminns, då är Herren här. Och du som har gått en bra bit på väg, det kanske är läge nu att ta hand om dem som är svaga och bära dem fram till en stabilitet i sina liv. Vi börjar våra huvuden runt om här i kyrkan. Och då brukar vi alltid göra så att den som vill ha förbön, du räcker din hand precis där du är. Ingen kommer att genera dig och peka ut eller något sånt. Men det är ändå viktigt med de här tydliga punkterna när man överlåter sig själv till Herren. Så ni som vill ha förbön nu, på läktaren eller nere, det är bara att räcka upp era händer så ska vi be för er. Alla ni nu som räcker denna, Gud välsigne er. Gud välsigne dig som har minnen av det gamla. Nu kommer Herren att hjälpa dig och hantera det. Vi ska be för er uppe på läktaren också. Gud välsigne er. Det är många som räcker händerna i kyrkan. Och du som inte har möjlighet att vara i kyrkan idag. Nu är Herren hos dig också. Herren vet hur du har det mitt i din situation. Kanske bosatt i bild talat mitt i Korint. Då vet du att Jesus är hos dig nu.
han kan bryta det destruktiva, han kan förändra. För du är i grunden en helt ny skapelse när du tillhör Herren. Nu ska vi be för alla er som har räckt upp era händer. Tack Jesus för att du som har all makt i himmel och på jord också har möjlighet att totalt förändra den som söker dig just nu. Herre, du känner om den som har en situation där det gamla livet totalt plågar och förstör. Herre, tack för att vi får ta fasta på att vi är helt nya skapelser i dig. Herre, jag ber dig också för den som har etiketterats på ett sätt så det gamla livet ständigt är skrivet som en slags programförklaring. Herre, tack att din makt kan bryta det destruktiva som binder. Tack för den som får bejaka och gå framåt och planera det du som har tänkt i den personens liv, Herre. Jag prisar dig för din nåd över oss alla. Amen. Hör ni gott folk, nu gör vi så att vi står upp och så ska vi sjunga tillsammans med gänget här. Och samtidigt så öppnar vi upp på vänster sida från här nere på vid dopgraven. Så finns det en plats för förbön. Där kommer människor som har tystnadsplikt att möta dig. Fråga dig vad vill du ska be för och så ber ni en kort bön. Det kan du som är sjuk kalla till dig församlingsäldste som det står. Och du kommer att få vara med om att man smörjer dig med olja. Det är inget hokus pokus, det är ofta lite utav olja. Mer som en symbolik på det vi tror på. För det står nämligen så att man ska göra på det sättet. Och då kan Gud gripa in. Du har möjlighet nu. Och vi står upp i hela kyrkan så att det är lättare att komma fram. För de som sitter i mitten på bänkraderna. Så välkomna till förbön. Så sjunger vi tillsammans.